Hallå, får man ställa några frågor? Ja. Vad är det för gymnasium det här? Cybergymnasiet. Och frisör antagligen? Stylist. Stylist. Vad är det roligaste med det här programmet? Att få hålla på med smink och hår och sånt. Hur många är ni i varje klass? I min klass så är vi 24 tror jag. Det är ganska normalt. Vad är det roligast just med styling och frisör? Alltså att man kan ändra så mycket på en människa liksom, med bara smink och hår och så. Hur är det med praktik och sånt på utbildningen? Har ni något sånt? Ja, i tvåan så har man hela läsåret. Så är det en dag i veckan är man och praktiserar på en salong. En hel dag då. Så kommer man överens om i klassen vilken dag man ska välja. Vilken veckodag. Hur är det med jobb och sånt efter då? Är det mycket starta eget eller jobbar för andra? Eller? Alltså just med stylist så är det i början är det ganska mycket gratis jobb, assistentjobb och sånt där. Sen får man ju kämpa ganska mycket för att liksom bli någonting om man säger så. Men blir man någonting så tjänar man ju bra. Så. Har du jobb själv nu eller? Nej, jag går bara ettan. Jaha, det kanske kommer sen då. Ja. Ja, tack så mycket. Varsågod.